var det dags att försöka göra något åt lite skador på bilen. Det är inte från den här senaste resan utan det är gammalt jox. Det ena är ju att jag var lite närgången med en sten när jag var på scouterna. Drog i tröskeln där i gräset. Och en är den här repan på bakskärmen. En liten varning där till caddy eller skjutdörrs bilägare med skjutdörr kan ju vara att om den här dörrpanelen på insidan till exempel lossnar så är det inte så där jättemycket spel över där. Och det hände oss förra sommaren när vi var ute och körde. Så lossnade hela sidan och så lite grus här på skärmen som har skrapat. Tänk inte göra så där jättedetaljerat, men jag kommer ju slipa ner, ta bort underredsmassan här, slipa ner, försöka trycka sådana dräneringar på undersidan, så jag ska försöka trycka ut så mycket jag kan och sen blir det väl lite spackel på resten, glasfiberspackel då, för att bygga upp den här en liten svacka, jag vet inte hur det syns. Och sen ja, grundfärg, primer, tvåkomponentsfärg som jag har köpt ifrån bilfärg.se. Inget samarbete, men det är många som använder det, så det borde väl vara bra. Så ska vi väl se. Men som sagt, jag har kladdat lite med billackering i min ungdom. Men det är många år sedan och det är inte det är lite mer miljövänliga produkterna. Lite annat sätt då. Bete sig, tänker jag. Så jag tänker inte göra någon så här gör man, utan ja, vi får se. Kan inte ens lägga upp det här överhuvudtaget. Det gör sig. Dagen till ära ska jag prova en tripod som jag fick av dottern Jenny. Faktiskt, känns lite proffsigt. Selfie sticks, det är tripods. Så blir jag kanske inte så skakigt om jag nu filmar sådär jättemycket. Vi får se. För att skydda så att jag inte kasar för långt upp med slipningen. Ingen how to, men hur har jag gjort? Vad jag kallar det. Snabb film bara, ingen så. Men jag har ju då riktat upp tröskeln. Lite spackel fick jag lägga på. Sen har jag lagt på grundfärg, primer, body. Och nu är det faktiskt dags för färg och sen klarlack. Bara hoppas att det inte blåser alldeles för mycket. Men då är det bara att göra om och göra rätt. Här bak hade skrapats av skjutdörren. Så där var lite smårepor som jag har spacklat upp och ja, slipat till. Kasat till kanten så ska jag täcka det vita då. Det jag slipat ska jag såklart täcka med base coat. Om bilfärg, inget samarbete. Och sen ska jag ju då antingen klarlacka hela skärmen eller fejda upp en bit och sen åtslip, polering. Så ska det väl bli bra det här med.